Yes, då har vi kommit fram till det som i alla fall i inspelande stund är den sista delen av genomgången av brottets objektiva sida. Och vi ska ta oss an begreppet garantställning. För hittills har jag ju pratat om att för att man ska begå ett brott så måste man aktivt handla på ett visst sätt. Mer eller mindre aktivt i alla fall. Jag ska göra en viss gärning, en viss handling som ibland räcker för ett visst brott, men ibland behöver kompletteras med en effekt eller fara för att det ska vara ett brott. Men det finns faktiskt situationer då jag genom att inte göra någonting kan begå ett brott. Och det är om jag är i garantställning. Vissa personer i vissa situationer har garantställning för att till exempel hjälpa en människa i nöd på något sätt. Till exempel så har läkare, poliser, badvakter men också förskollärare och till viss del också föräldrar garantställning i relation till dem de är satta att skydda. Läkare är ju satta att skydda allmänheten egentligen ju, så att läkare kan ha en ganska långtgående garantställning. Samma sak faktiskt med poliser. Badvakter är ju satta att skydda de badande. Kanske inte är garantställning gentemot, vad ska jag säga, tennisspelaren på tennisbanan in till badstranden, men i garantställning i relation till de badande på badstranden. Förskolläraren, samma sak, är ju i garantställning i relation till barnen som är där, men kanske inte garantställning i relation till, ja, jag vet, men kanske inte i alla fall till föräldrarna som kommer att hämta barnen. Föräldrar är i garantställning i relation till sina barn. Men här får man nog också, tror jag, väga in barnets utveckling, ålder, utveckling och mognad såklart. Att mina barn i inspelande stund är 6 och snart 9 år. Och då är de fortfarande ganska små. Då har jag ganska långtgående ansvar för att skydda dem och hjälpa dem på olika sätt. Och jag har ju än mer sån skydd och, vad ska man säga, ja, starkare garantställning i relation till dem när de var bebisar såklart. Yes. Exempel då på vad man kan dömas för genom att inte agera, så kan jag ta och prata lite mer, ta lite exempel här. Vållande till annans död till exempel då, som är inte ett uppsåtsbrott men ett oaktsamhetsbrott med effekten död. Eller vållande till kroppsskada som ju då är ett oaktsamhetsbrott med effekten kroppsskada. De har vi 3, 7 till 8 i brottsbalk. Läkaren som inte ingriper för att rädda liv skulle teoretiskt sett i alla fall kunna dömas för vållande till annans död i och med att läkaren befinner sig i garantställning till. Här ska jag vara lite sådär och säga att jag vet faktiskt inte hur långt den här sträcker sig. Men åtminstone sträcker den ju sig till den person som läkaren är satt att vårda. Det uppstår en komplikation under en operation och uppstår en inre blödning och läkaren tänker, fasen jag har ju kafferast nu och går och dricker kaffe. Det vore ett exempel där läkaren har brustit i sin garantställning och därför skulle kunna dömas till ansvar för att personen i fråga förblöder. Badvakten som sitter och Facebookar på telefonen istället för att ha ögonen på de badande skulle också kunna anses ha vållat någons död genom sitt oaktsamma beteende. Föräldern som inte ger sina barn mat, som inte matar sin bebis, som inte kan fixa mat på eget sätt, skulle kunna vara ansvarig för bebisens död och så vidare. Alltså, läkaren eller polisen eller föräldern eller förskolläraren eller vem det än kan vara som har en sån här garantställning kan alltså dömas för brottet trots att personen i fråga egentligen inte uppfyller de objektiva förutsättningar som vi har pratat om här. Personen i fråga har inte gjort en gärning, snarare inte gjort en gärning ju, eller hur? Men kan ändå dömas. Gärningen finns inte, men effekten har uppstått, så skulle man också kunna uttrycka det.
Vi har inte gärningsrekvisitet, men vi har effektrekvisitet. Och då skulle det kunna vara ett brott ändå. Det här kallar vi alltså för garantställning. Det sista man kan säga om det tror jag, ja, det var det sista, eller det sista jag ska säga om det. Man kan säkert säga jättemycket mer som inte jag kan, men det är att när det kommer till påföljdsbestämningen så brukar det då stanna i det lägre skiktet. Det vill säga att det bedöms inte lika allvarligt att ha begått ett brott genom garantställning som att begå ett brott genom aktiv gärning, aktivt handlande. Bra.